Ja. Nu är vi här alltså. Kylrumsdelen, ja. Sen hit kommer samtliga. Mm. De hamnar här. Hur länge kan man ligga i ett sånt här kylskåp? Ja, de ligger i snitt i 10 dagar ungefär. Kan anhöriga komma hit och titta? Ja. I de här kylrummen? Nej, inte kylrummen. Nej. Utan det finns ett visningsrum. Ligger det döda människor i de här nu? Alltså här? Ja. Ja. Ja, de ligger här nu. Ja. Uff, de visste inte att jag skulle komma här och hålla på och snacka. Nej, det vet de inte. Men nej. De kanske tycker det är jättekul att det är. Hoppas det. Det tror jag. Ja, det hoppas jag. Ja, du kan tänka vad tyst och tråkigt de skulle ha annars. Ja. Mm. Det är någon här i nu. Ja. Vill du kika? Hur ser det ut? Ja. Så här ser det ut. Nej, men sluta. Nej, det är inte klokt. Mm. Det är inte klokt. Vill du titta mer? Nej, men jag vet inte. Jag tänker att jag ska väl göra det nu om jag har bestämt mig för att göra det här. Ja. Det är inte klokt. De ligger kallt och bra så att de... Vet du vilka de här är? Nej, inte så här på ratan. Nu måste jag titta i listorna. Det är så sorgset. Blir du inte ledsen? Nej, blir du inte? Det blir jag inte. Har de kläder på sig under de där grejerna? Ja, eller? De har kläder. De, och de som inte har det, de får en skjorta av sjukhuset då. Alltså förlåt, jag måste nästan sätta mig ner. Det där var inte jag alls beredd på. Nej. Förlåt att jag avbryter dig. Men, och så vill jag så här stödja mig, så törs jag inte göra det där. Men jag stödjer mig på dig. Ja. Det kan du göra. Ja, jag tycker det är så. Mm. Oh, vad det blev liksom. Nej, men att man låg så många. Jag trodde man kunde åtminstone få ett eget skåp. Du har ju ett eget fack. Ett fack är för lite. Jag har levt ett helt liv förhoppningsvis. Ja. Man vill... Ja. Nej, men vad fasen spelar roll då? Man är ju död. Man är död. Och det här är jättebra. Jag har tänkt så här, när jag är klar med allt det här... De här programmen som jag gör, så vill jag så gärna ha kommit till något lite så här lugn i att jag inte ska vara rädd för att dö. Ja. Jag är inte där just nu. Nej.